Mikael Detterberg heter jag. Idag befinner vi oss på fantastiska Karlskrona GK. Och jag ska ge dig idag lite hjälp med kortputtar. Jag har märkt genom åren att det är väldigt många som har onödig fobi just för kortputtar. Så jag ska skicka med dig en enkel övning idag som du kan använda när som helst. Ska vi kolla hur det går till. Vad jag ser med folk som har problem med kortputtar är ofta att de har en väldigt lång baksving. Vilket gör att de behöver bromsa klubban igenom. Så det vi ska göra nu med den här övningen är att sätta upp så ni får en tydlig mall. Hur lång baksving du ska ha, hur lång framsving du har, så att du får koll på din egen längd på svingen. Sätt upp tre stycken peggar här. Den mittersta peggen är där vi lägger bollen samt där vi har klubbhuvudet. Och här får ni en tydlig referens på längden på svingen. Skulle ni tendera till att ha lång sving så syns det väldigt tydligt här. Då är klubban långt utanför peggen. Så försök att hålla er innanför peggarna här för att få en jämn pendel bak och fram. Ett enkelt tips för dig som vill bli bättre på kortputtar. Vill du bli ännu bättre så finns jag på Alingsås Golfklubb. Mikael Detterberg heter jag. Lycka till!